Och nu så bakom ryggen på mig så håller man på att förbereda för en grupp som heter Trio Cornelis. Och de är så danska som någonting kan bli. Nästan. Och eftersom det är krya och raska danskar så talar de en fullkomligt flytande svenska till råga på allt. Sten Sveinholm är mannen som står här och håller på att få till det här med mikrofonen. Och sen så har han tagit med sig Mats Rikshede och Jakob Falsson. Något för så bra. Det är kära. Så det är på färd. Så det är min ära att få presentera den här gruppen som ser att de går under färdigt och de går under till färdigt. Trio Cornelis, okej. Tusen tack, Sid. Vi är oerhört tacksamma för den här invitationen. Jag har väntat för den i 6 år eller så. Där jag har sysslat med Cornelis musik. Och jag ser med detsamma att det här är hela den svenska kultureliten som har samlat här. Så det kan bara bli bra. Vi börjar med en klassiker som kommer till att låta lite annorlunda. Annorlunda heter det. Är ni klara? Är ni klara? Vi kan ju sjunga med lite om det går. Somliga går med trasiga skor. Säg när vi rör i hår. Du får det som i himmelen bor. Kanske vill ha det så. Du får det som i himmelen bor. Blundar och sover satt. Vem bryr sig om ett par trasiga skor när man är gammal och trött? Vem bryr sig om hur dagarna går? De vandrar som de vill. Medborgare, om 100 år finns du en längre tid.
Tusen tack. Som sagt, jag har sysslat med Cornelis under de senaste 6 åren. För 2 år sedan gav jag ut en skiv. Den fanns i ingången, det var 20 tillbaka. Den har sålt ganska bra. Och vi spelade en nummer från den där serien. För jag gav ut serien med anledning av Cornelis 70-årsdag. Och med anledning av att jag fick tillstånd av ärvingarna att göra musik. Tonsätta några texter som han inte hann göra själv. Han dog ju lite tidigt. I Danmark skulle vi säga att han dog en naturlig död av alkohol. Vi tycker ju mycket bra om oss själva i Danmark. Och så jag tänker faktiskt tillägna den här sången som heter Vanlig svensk till Sverige och svenska folket. För jag har ju en stor känsla för er och ni har ju nämligen en sak som vi inte har i Danmark. Bra grannar. Nej, jag bara skojar. Men känner ni förresten, känner ni den här filmen av James Dean som heter Öster om Eden? Ja, det är ju den kultureliten som är här. Så det är ju... Vet ni vad den heter på danska? Den heter Sverige. Vad liksom. En man av den vanliga sorten, av hederligt svensk fabrikat, med av staten reglerad standard, höjt väl lön och format, vilket räcker till sedvanlig hustru och ett alldeles vanligt hem, med de vanliga barnen på 14, 8 och ett halvt och 5. Som klarar en hög amortering på den vanliga bankens lån, som ser på den vanliga tvn som en vanligen somnar ifrån, som far till det vanliga jobbet i sin vanliga svenska bil, och som vanligen åker tillbaka sina vanliga svenska ni. I Danmark har kilometer. Super, det är vanligt krav som bebor och befolkar det Sverige, där halva befolkningen fan att en gosse vi vanligtvis ammat är en ytterst ovanlig man. Vi har en skiv som jag hoppas kommer i hösten. Och på den skiv kommer jag gå ett steg vidare än att förtolka Cornelis låter och skriva musik åt hans glömda texter. Jag har nämligen börjat skriva sånger om Cornelis och om Cornelis figurer. Och den här sången är en visa som... och jag har fått oerhört bra hjälp, för jag pratar faktiskt inte svenska, men jag har mått lära så lite efter lite. Och det står en snygg flicka där med ett kamera bakom. Hon heter Lydia, hon har hjälpt mig med att få texten så korrekt. Nej, jag tror det är helt korrekt, hon är ju svensk som en helvete.